Hej! Och nu är min röst ashes, men jag tänkte göra en liten shoutout till mig själv. Och det är att ni kan följa mitt två Instagrammar. Jätteonad video, men igen, alltså jag får frågor och jag svarar ofta så här vad heter och allt där, men ja, det brukar stå länkat i beskrivningen, men nu krånglar det lite, men ja, men först är det min blogg och YouTube Instagram som heter Sofie Engman YouTube blogg, och där försöker jag så här lägga upp videos, bloggen och sånt där. Så den kan ni hitta ända följa, sen min vanliga som heter Sofie Engman. Och alltså jag är jättehes, men ja. Så det här var en liten onödig video, men jag ville bara för att jag frågar, och allt annat står nog länkat i beskrivningen också, som det gör i varje video, men jag vill göra en liten shoutout to myself. Och en sak, en liten info så kan jag slänga in här. Att igår så ringde mamma 1911 när jag köpte min kamera. Och fråga över garanti. Och det var 2 år på den. Så vi ska få en lapp hem. Och då ska mamma skicka in kameran. Så ska de kolla på den. Och jag hoppas verkligen de lagar den. Eller att de typ, att jag får ny. Annars så blir det lite svårt. Men det fixar sig, så ni vet. Och sen är det en liten info. Slash shoutout. Så. Vad är med mina händer? Men nu ska jag gå och äta. Så ja. Ha det bra. Hejdå.